Och fattade typ ingenting om man skulle göra. Jag vet inte, båda, ingen vågade typ göra någonting. Var något eller? Jag trodde jag ville säga, uff, väldigt pinsamt. Välkommen till Jobbigt reagerar. Som ni vet så är jag med nästan från allra början i Jobbigt. Och nu ska vi reagera på mina första avsnitt. Ja, nu kör vi. Just den här gamla loggan. Jag visste att det skulle bli... Det är så här. Jag hade hoppats på att hon inte skulle komma alls. Alltså det var... Man kommer se snart att typ... En dag kan jag titta. Det hade typ varit bättre. För här sitter vi på picknick med hela klassen. Och deras föräldrar. Och... Här, när man pausar här, då ser man verkligen... Jag skulle vara så här bara... Nej, hon är här. Men då var det mer typ så här... Och sen ser man, det har inte jag märkt, men man ser bättre, han som spelar Rocha nu, Sebastian, han tittar in i kameran här väldigt mycket. Det är alldeles för sent. Och dessutom märkte att hon har druckit. Mamma var aldrig så här förut, men nu dricker hon ganska ofta och då blir hon fett pinsam. Jag skäms typ över att hon är min mamma, samtidigt som hon är den enda förälder jag har. Jag skulle önska att mina kompisar aldrig... Det var så svårt att spela in i början, man fattade typ ingenting om man skulle göra. Man ser så himla annorlunda ut. Alla gör det. Jag skulle önska att mina kompisar aldrig skulle veta att de blir så här. Men nu vet alla. Alltså jag orkar inte prata om det här med dem. Mamma verkar i alla fall inte fatta något hur jag känner. Vem ska så mysigt i sommar du och jag? Men lägg av! Så hur ska jag få henne att förstå det? Men, hallå? Bastian, kom igen! Alltså... Ja, det var första avsnittet. Alltså, det var ju, alltså man ser vilken stor skillnad det är från nu än sen. Det är väldigt typ stelt att titta på det. När man, typ när jag och Maja är, det var ju första gången vi träffades. Så vi skulle vara tillsammans på en gång. Och sen nu när hon kommer efter mig när jag går därifrån. Då skulle hon egentligen hålla runt armen så här. Då. Men det var inte så. Jag vet inte, ingen vågade typ göra någonting. Vi bara gick så här bara, väldigt små så här bara... Idag är det skolavslutning. Så skönt att det äntligen är lov. Men det dåliga är att jag inte kommer få träffa Bastian på typ hela sommaren. Det känns sjukt jobbigt faktiskt. Ja, Bastian är min pojkvän. Världens snyggaste och bästa pojkvän. Och så han kanske inte är bäst på att höra av sig direkt. Det är alltid bara jag som hör av mig till honom. Så nu har jag köpt ett ganska dyrt armband som han kan ha på sig i sommar. Jag har present till dig eftersom... Nu när vi håller på med det här, det var det som var roligt att hon var ju mycket längre än mig då. Så jag började gå upp typ 2 trappsteg så vi skulle kunna filma det. Så jag stod ju på typ 2 trappsteg när hon stod på alltså längst ner. Vi kanske inte kommer ses under sommaren och jag tänkte att du kanske kan tänka på mig. Ja, du kan inte ta mig. Vad gör du? Hans polare sabbar allt. Jag hann aldrig ge honom presenten. Och han verkar inte ens bry sig om vad jag skulle säga. Nu är jag orolig över hur sommaren kommer bli utan honom. Ska det alltid vara jag som börjar skriva? Ska det bara vara jag som bryr mig? Aj, aj, aj. Alltså... Frank, som är med här. Eller han heter Erik i verkligheten. Han var ju min bästa vän som skulle förstöra för mig då. Det var ju konstigt. Han skulle komma med min vattenpistol och skjuta mig i örat och... Sen när man fick vatten i örat så var det inte så nice. Ja, du fick det på din del. Ja. Vi började om det på gånger också. För han typ, jag vet inte, han missade någonting. Det var ju första avsnittet vi spelade in. Första. Och sen var det när min morsa var full. Det var andra avsnittet. Så det första avsnittet började jag stå där på 2 trappsteg. Och det tyckte jag var väldigt pinsamt. Men nu är ni lika långa. Ja, jag tror jag är lite längre. Nu är det jul igen. Och jag hatar den. Jag vet precis hur det kommer bli ikväll. Morsan kommer bli skitfull. Och jag kommer behöva ta hand om henne. Sen när hon däckar på soffan. Bastian, kan du komma ett tag? Ja, jag kommer. Har det hänt något eller?
Nej, inte alls. Kom och sätt dig. Jag tänkte vi kunde prata lite bara. Det där avsnittet, jag kommer ihåg så väl typ att jag kom där. Jag trodde jag var typ, oh vad cool. Jag kände mig stor. Skulle vara med min morsa och allt. Så nu när man tittar tillbaka ser man ju hur liten man var. Och där när jag säger såhär, ah, var det något eller? Jag trodde jag var såhär, uff. Så nu var jag såhär, var det något eller? Och när vi spelade in där, det var ju typ, jag tyckte det var typ sorgligt att spela in det, men ändå väldigt roligt. Alltså, det var ju roligt att spela in med Stina. Ja, hon var ju rolig och allt, så det var ju roligt att spela in. Det var inte så här att jag inte att jag saknade så här någon kanske som var alltså typ Maja eller någon, men alltså det var ju bara roligt att vara med henne ibland också typ. Alltså det är ju ett ämne som tyvärr händer väldigt mycket just nu, och det är ju ett bra ämne också för att se typ att det kan bli bättre, och man måste bara fortsätta tro på det. Så vad tycker ni om detta? Vill ni ha en del 2? Ni vet.